Den tuffa andra veckan lider mot sitt slut här. Hur tycker du att de här två första uppstartsveckorna har varit? Det har varit bra. Det har varit mycket intensivt. Det är alltid mycket i början när man kommer några nya tränare och ja, delvis nytt lag då. Vi har väldigt många unga spelare som är uppe och tränar med oss också från akademin. Så att det är en grupp som är under formation kan man säga. Vi jobbar ju nu med den delen mycket med att forma gruppens sätt att jobba och tänka och vara tillsammans. Det är ju en viktig del där. Det är ju en lång process såklart, men vi måste börja någonstans och det tycker jag att vi är på rätt väg med det. Sen har vi ju haft en hel del fokus på det fysiska då, att träna en hel del tuffa fysiska delar, även om vi blandar upp det med såklart med fotboll. Det är fotboll varje dag också. Men det har varit bra, det har spelarna svarat bra på. Vi har försökt att hitta den balansen så vi inte går över det här strecket så vi får en massa skador då. Vi fick ju lite med Kalles knä där för några dagar sedan, men det var ändå lite mer kanske på olyckshändelse. Annars de flesta friska utifrån de som inte har något från förra året med sig i bagaget in då. Våra prestationer på träningarna har varit blandade. Vi har ju jobbat om sig bland annat, både med försvarsspel och vårt anfallsspel om vart annat. Men vi jobbar nu väldigt mycket på basnivå. Vad det gäller passningsspel, basnivå, vad det gäller principer i anfallsspelet, basnivå, vad det gäller försvarsspelet och principer i försvarsspelet. Så har vi liksom inte börjat att sätta det så jättemycket in i 11 mot 11 formationer och 11 mot 11 spel på det sättet. Lite grann kände vi på det idag, det var första gången kan man säga. Så att det är ju inte på något sätt att vi kommer vara klar blir man aldrig, men vi kommer inte vara klara när matcherna börjar med detta, utan det är en lång process och vi har en lång försäsong framför oss här då. Kuppen är ju en mix av tävlingsmatcher och preseason games då, och det är väl precis det vi måste hitta en bra balansgång där. Men vi har mycket jobb framför oss utifrån hur vi känner att vi vill att vi ska framstå och se ut när vi är så att säga framme till serien. Men jag känner ändå att det har varit en bra respons från spelargruppen. Mycket energi, mycket hunger, bra entusiasm, med jäkla glöd på träningarna, bra kommunikation. Det är något som vi jobbar hårt med, att spelarna ska börja kommunicera mer med varandra och så vidare. Så att vi är på rätt väg, så det är väldigt spännande. Härligt. Som du själv nämner, ett par unga spelare som är med uppe och tränar. Vad tycker du att du ser av dem? Ja, men det är ju, det finns ju en talang och en potential, absolut. Sen är det en väldigt stor skillnad mellan att träna några träningar i januari än att spela en tävlingsmatch i seniorsammanhang, oavsett om landsvenskan eller superettan. Så det är ett väldigt stort steg då. Men de gör det bra och gnuggar på bra och så vidare. Så att det blir spännande att följa fortsättningen. Och en som kanske inte så många känner till, eller i alla fall har sett på planen, känner till honom, gör de nu när vi presenterat honom, är ju nyförvärvet Vlad. Mm. Hur har han sett ut på träningarna? Är det ungefär som det ni väntat er? Ja, alltså det är ju en spelare som är, kan man säga, väldigt tydligt headhuntad och scoutad för en viss roll och en viss arbetsuppgift i laget då. Den defensiva mittfältaren som vi känner att vi vill få in då, där väldigt många av våra centrala mittfältare har mer offensiva gener än defensiva gener. Och han är lite tvärtom då. Han har ju haft en sån defensiv balanserande mittfältsroll både i Estlands landslag och i Flora Tallinn. Och är väldigt bra på det, att döda ytor och att vinna bollar på mitten. Att ta det så att säga, det defensiva fysiska spelet och tackla och vinna, alltså så här, sätta den här första passningen i framför backlinjen och så vidare. Och det är hans starkaste sida, och det har ju kommit in direkt och visat här på träningen att han kan. Sen har han spelat, han var ju iväg förra veckan med Estlands landslag i Marbella och spelade landskamp där och hade en resa på många många timmar här när han kom direkt. Men det är en krigare, så att det ser bra ut. Avslutningsvis, du pratar gärna om att man tar det steg för steg och det är en lång process. Var kommer fokus att ligga på under kommande vecka?
Ja, alltså det är ju egentligen fortsatt där vi på det sättet som vi har jobbat. Den här veckan så jobbar vi försvarsspel måndag, tisdag. Nej, förlåt, anfallsspel måndag, tisdag. Och försvarsspel onsdag, torsdag. Och sen lite mixat idag då. Och det är väl ungefär så vi kommer fortsätta. Att vi kommer ha vissa pass som kommer att fokusera på det offensiva och vissa på det defensiva. Och sen är det ju också så att det här beror ju på lite grann hur det utvecklas och så vidare. Hur fort kan vi gå? Det roligaste är ju alltid att så att säga, gå att bygga, jobba med byggstenarna så att man relativt snabbt kan landa på någon form av 11 mot 11 tänk då. I försvarsspelet så är vi fortfarande bara på principer och 3 mot 3 och ingenting mer så. Men där kanske vi kan börja och jobba exempelvis lite med backlinjer och sådana saker i nästa vecka. Så det får ta den tiden det tar, men bygget är spännande igång och så vidare. Och sen så får vi se också, vi har ju några situationer då på några vakanta platser då i truppen som vi inte riktigt vet vad vi landar på fullt ut då. Så det är klart att det är en viktig pusselbit. Truppen är ju inte klar än så som vi önskar att den ska se ut, utan det är några saker där som vi hoppas ska ramla på plats. Men där får vi nog ha lite tålamod i magen för att det ska bli bra med både så att säga sportsliga och ekonomiska perspektiv.